om du har många dokument som du gärna skulle paketera ihop till en enda fil, så kan du göra det på följande sätt. Jag markerar alla dokument. Jag högerklickar och väljer skicka till komprimerad mapp. Nu finns en kopia av alla filer inuti den här filen. Och vill jag skicka den vidare så är det ganska behändigt att göra det så. Nu ser vi här uppe att menybanden ändras beroende på hur den typ av dokument vi jobbar med. Eftersom det här är en så kallad zip-fil så kommer här verktyg för komprimerade mappar och jag kan välja att extrahera. Extrahera betyder att jag kommer att plocka ut kopior från den här zip-filen. Jag kan inte använda innehållet i en zip-fil som sådan. Jag måste plocka ut den för att kunna använda. Om jag går vidare klickar jag på extrahera alla. Och jag kan välja en plats där jag vill placera alla dokument som plockas ur den här zip-filen. Och jag valde desktopen och jag ska extrahera. Och då kommer vi se att de här zippade filerna kommer att dyka upp här.